Här, på Säters fasta paviljong, så förvarades en gång i tiden Sveriges kanske farligaste mentalsjuka brottslingar. Den här anordningen byggdes 1912 och var en del av ett mycket större komplex för mentalsjuka patienter. Men det var i denna byggnad man förvarade de allra värsta. Byggnaden var mycket mer rymningssäker än byggnaderna här i området på grund av fångarnas större benägenhet att vilja ta sig härifrån. Fasta väggar, galler på varenda fönster och en 4 meter hög stenmur runt rastgården som gjorde att här skulle det inte vara möjligt att ta sig ut. Och dessutom så var det ständigt någon i vaktkuren och personalen var mångdubbelt fler än på någon annan avdelning. Av de som satt här så var en av de mest kända Lars-Inge Svartenbrandt. Han var känd som en av Sveriges farligaste män på tiden och även kallad den obotlige psykopaten. Och Svartenbrandt, han satt här inne mellan 1983 till 1989. Och här fanns också Sigvard Nilsson Turneman som var ledare för Salaligan. Och de utförde flera mord på 30-talet och Sigvard själv satt här inne från 1937 till 1964. Minnena talar om att på insidan här så var det fyllt av ångest. Alla som bodde här ville bara ut härifrån. Insidan ser ut av flera stycken långa korridorer fyllt med celldörrar. En efter en, exakt likadant. Numera är nästan alla rum vandaliserade och sönderslagna. Som vi kan höra så är fasta paviljongen väldigt gärna besökt av gäster. Just nu har vi några som har tagit sig in på insidan trots att det väldigt tydligt är förbud. Men det sker så ofta så att de gör nästan inte någonting åt det. Intresset för att ta sig in här och ta del av byggnadens insida är så stort så att när ett fönster öppnas som genererar en ingång så är den nästa dag eller nästa vecka igenmurad. Och sen placeras en stege på muren och nästa gång så är den borta. Alltid ökar det här intresset av besökare som vill ta sig in på insidan. Ända sedan 1989 när den stängdes så har fasta paviljongen bara fått stå och förfalla. 2002 drabbades den av en brand som har förstört stora delar av mitten schaktet på vindsvåningen. Och sedan dess har man den bara helt enkelt låtit stå och förfalla. Istället för att kanske använda det här oerhörda intresset som finns hos folket varje dag. Är det människor här och varje dag, även nu faktiskt, är det människor som är på insidan för att de är så intresserade av den här byggnaden. Så förr i tiden så gjorde folk allt för att ta sig ur den här byggnaden. Numera gör folk allt de kan för att ta sig in. Tyvärr så kommer byggnaden inte finnas kvar så länge till. Vilken dag som helst så kan den faktiskt vara riven och borta för all framtid. Vilket är synd. För att den här byggnaden är ett minne som borde vara värt att bevaras. Inte bara för folkets intresse men också betydelsen som den hade på mental sjukvård och vårdande av brottslingar. Så att det här är synd.